Hetta en sokker som det bundet i punter, men nu hål kom jag. Och så kör jag inte allt detta väck, men bara stoppa i detta hål. Och när man stoppar så driver man först under. Jag har sin langan tror att jag tog mig att skifta mitt i stoppen. Sådan här. Så går man över till det nästa ägga. Så läs. Och så får man stoppa. Och då kan man nålarna under en tråd och så den nästa tråden om man har och så åter under en och så den här. Och nu gör man akkurat övet. Nu att han tror som var under han ska vara omanna. Han som var omanna för att vara under. Och akkurat det samma alla vägen. Och alla tog det samma. Han tror som var omanna var under och han som var under var omanna. Du ska inte stramma det for noe til du stoppar. Du skal dreie det så at det slett, men ikke stramma det for noe. Du hesen tror den nødgjør, og han tøves mer enn hin som under, så blir det ikke så godt. Så, nu kan det være utsøkken etter. Gjør så vel. Nå er det helt.